uppe bort i stranden. Där borta. Nej, nej. Fusk. Vansbrosimningen närmar sig med stormsteg. Det är dags för vårat sista delångsavsnitt inför simningen. Så det här avsnittet kommer rikta sig med lite tips och grejer som ni inte ska följa för att få en trevlig vistelse i Vansbro. Nu kör vi! En sak som är viktig när man ska simma för att man ska få det varmt och skönt i vattnet är att ha en våtdräkt som sitter tajt och bra. Så det här är en våtdräkt som är ett praktexempel hur den inte ska sitta. Absolut otajt. Släpper in vatten och blir kallt och skönt. Snabba briller. Extremt viktigt. Kanske det enda bra tipset du kommer få i den här videon. En sak som är superviktig är att man ser cool och macho ut när man hoppar i vattnet. Jesper börjar med att visa klassikern bröstsim. Man kan också ta sig fram med hjälp av ryggsim. Så här kan det se ut. Och sen the finest of them all maybe, nämligen crawl. Vill du verkligen briljera, men det kanske inte är något för nybörjaren, ta till fjärilsimmet. Kanske i allra värsta fall, eller när inget annat funkar, hundsim. Vi har bestämt att vi ska avsluta allting med en liten swimrun-tävling här vid Kvisseforsen. Mäta våra krafter, ja, kvinn. Det blir inte så långt på grund av säkerhetsskäl. Vi kör. Må bäste man eller kvinna vinna. Detta är alltså swimrun-banan här. Kommer starten gå och sen kommer vi springa ut i vattnet här. Och där kommer simningen. Och där kommer växlingen gå över till löpning. Som går längs upp på stranden och ner här. Två varv och först i mål vinner. Ready? Set. Nej, lugn dig. Klara! Färdiga! Kör! Det är ju bort i stranden. Där borta. Nej, nej. Fusk. Ha!
Tack. Grymt kämpat. Bra fuskat. Jag närmade mig i vattnet. Efter den där rafflande duellen och nu ni vill visa er hur ni inte ska göra, så önskar vi er lycka till och hoppas ni får en trevlig vistelse i Vansbro. Så kanske vi syns där. Hejdå! Hejdå!